Sifan har återigen gett sig ut till havs för att jämföra julbord, se årets shower och ta tempen på julstämningen hos de 3 stora rederierna som går från Stockholm, nämligen Viking Line, Tallink Silja Line och Gotland Alandia Cruises med sitt enda fartyg, Birka Gotland. Och även i år bjuder en julbordskryssning på både guldkorn och julmys, men också ett par frågetecken. Ett av julborden hade en riktig wow-rätt jag inte alls var beredd på. Och ett annat bjöd på ett misstag jag faktiskt blev lite chockad över. Vi återkommer till det. Andra skillnader är att medan vissa kryssningar inte leder någonstans ger andra möjlighet till upplevelser i land. Som julmarknaden i Helsingfors till exempel. Och allt det här ska vi prata mer om i den här videon. Julborden dukas upp redan från mitten av november med några dagars skillnader rederierna emellan. Det första jag provade var i år ombord på Birka Gotland. Jag kryssade dagen efter premiären, men allt verkade vara på plats ändå. Fartyget var fint juldekorerat och stämningen var uppsluppen. En glad receptionist dansade runt med en röd dekorationsrosett i håret. Och ni som såg min skämtsamma video på Instagram vet redan att personalen i taxfree inte var svåra att få med på lite bus. Många verkar känna sig hemma på Birka Gotland och jag förstår att det är tryggt att, som det hette förr på de tecknade Disney-filmerna, alla talar svenska. Helt sant är det dock inte, för flera i kökspersonalen som jag pratade med föredrog engelska och köksmästare Kim Birk, ja han pratar danska. Fartyget dukar upp 2 julbord för att få plats med alla sina julbordsgäster. De har en lätt tidsförskjutning, men utbudet är identiskt. Var du hamnar bestämmer du inte själv. Du blir tilldelad plats i en av restaurangerna. Tidigare har jag tänkt att det är lite finare att få äta i à la carte-restaurangen Salongen med sin charmiga imitation av en skärgårdsvilla. Men faktum är att matuppläggningen i bufférestaurangen Sjösalen nästan är läckrare. Så i år insåg jag att det går på ett ut. Maten då? Jo, här var det flera saker som stack ut. Birka Gotland lyckas få till de där hemlagade och mustiga smakerna som inte snålar på något. Och utbudet är brett. Kalvsylta, julkorv, viltpaté, oxbringa, lutfisk. Ja, alla måsten finns också som Janssons frestelse, köttbullar, prinskorv och en maffig griljerad julskinka som fått hedersplatsen, inklusive kock som skivar upp den. Jag måste faktiskt kora den till Östersjöns allra bästa. Den jag åt på min kryssning var helt perfekt. Jag vet också att ni är många som undrar om det går att äta sig mätt och äta gott även om man inte vill äta kött. Och svaret är ja, absolut. Inte bara finns det kalla sallader, även om jag tycker att de ansträngt sig även här, utan grönsaksälskaren har såväl stuvade, rostade som friterade grönsaksrätter att välja på. En av mina egna favoriter var faktiskt just en av dessa. De långkokta jordärtskockorna. Galet goda. Älskar du sill har du här Östersjöns bredaste utbud. Birka Gotlands sillbord har hela 19 sorter plus någon strömming. Och en annan sak som fartyget har mer av än andra är skaldjur. Här finns inte bara räkor och musslor utan också kräftor av olika slag med såser och tillbehör. De samlar också pluspoäng med sin charmiga glassvagn där det finns smaker som mint, saffran och pepparkaka. Men fanns då något att sakna? Ja, finska lådor finns ju inte eftersom fartyget inte har koppling till Finland. Och något att doppa i chokladfontänen fanns märkligt nog inte heller. Plus att glassen lockade mer än den faktiskt smakade. Köttbullarna får inte toppbetyg och sillutbudet var brett men inte alls bäst. Och stanna kvar om ni vill veta vem som vann den kampen.
Efter julbordet var det dags för julshow och här har de en riktigt fin nyhet. Birka Gotland har fått ta över nöjesteamet som förra året uppträdde på Viking Glory, The Vocalettes och The Rhapsodettes. Såväl danssteg som röster sitter som en smäck. Det är glittrigt, det är proffsigt och det är glatt. Det passar Birka Gotland perfekt. En till show visas dagen efter för den som inte kan få nog. Nu blir ju frågan om nästa julbordskryssning kan matcha detta. Och den som får ta upp den kampen, ja det är Viking Lines flaggskepp Viking Glory. Här blev jag överraskad bland annat av att de helt har skrotat en tidigare ambition från kökets sida. Häng kvar så ska jag berätta vad jag menar. Stämningen ombord är mer elegant. Fartyget är ju också nyare och större. Även på Viking Glory är det lätt att komma i julstämning. Fartyget pryds just nu av både julgranar, girlanger, inslagna paket och pepparkakshus. Och tacksamt nog så förstärks det här ytterligare av att Viking Glory redan har sina dämpade inredningsfärger med mycket grönt och guld på torget och rött och guld i bufférestaurangen där ju julbordet serveras. Att julen här går kort sagt inte att ta miste på. Man kan välja mellan att äta julbordet kvällstid på utresan eller på eftermiddagen dagen därpå. Jag valde det senare och stod mig sedan ända fram till Stockholm. Nytt för i år är att man helt skrotat alla köksliga experiment och istället lyssnat på gästernas önskemål. Julbordet har därför fokus på traditionella rätter och smaker. Och det är väl klokt vill jag säga med tanke på deras fokus på att minska matsvinnet, att ge gästerna vad de faktiskt vill ha. Vilka är då mina hetaste rekommendationer från Vikings julbord? Exempelvis så har Viking Glory i mitt tycke de bästa sillarna. Inte flest, men bäst. Sillen med ishavsrom var till exempel en favorit. Jag tog till och med om av den. Kärringröran hissade jag redan förra året och fartygets Jansson är jättebra. Mjukt krämig med rätt balans av ansjovis. Räkor och rom hittar man också, liksom 15 olika kalla vegetariska alternativ. Den finska rödbetssalladen blev jag glad för. Den passar fint till julskinkan, liksom en klick kålrotslåda och eller brunkål. Allt detta smakade mycket bra. Och söker man varma vegetariska rätter så står de lite runt hörnet på ena långsidan, så missa inte dem. Viking Glorys viltgryta var också kanon, mildare i viltsmaken än Birka Gotlands men lika smarrig. Och såväl julkorv som prinskorv och köttbullar får allt klart godkänt. Jag kunde faktiskt inte hitta något bottennapp. Möjligtvis kan man då skippa den röda julskinkan. Jag tyckte den gråsaltade var mycket godare. Men jag ljög lite förut när jag sa att det inte fanns några nyheter. Dels så är allt bröd nu glutenfritt och de har höjt kvaliteten ytterligare på charkuterierna. De finns på ett runt bord i mitten där även en väldigt god vintage cheddar och viltpaté ligger. De ska ni inte missa. Den andra nyheten är att de lagt till fler desserter. Daddelkakan som var ny, den var tyvärr lite torr tyckte jag. Pepparkaksmacaroons, då var de godare. Och bäst i mitt tycke är julstubben med sin smarriga chokladmousse. Och för den som inte vill ha sött alls, ja då finns det flera ostar att välja på. Efter ett bra julbord då vill man förstås ha lika bra underhållning. Men här blev jag lite kluven. Julshowen på Viking Glory visas i Vista Room och det är jättefint. Bland artisterna finns flera bekanta ansikten, men även om vissa röster imponerade så jag rös. Fanns andra som svajade lite emellanåt eller knappt hördes. Jag gissar på förkylningar.
Det kända dansparet Nino och Julia, som också koreograferat numret, det var en fartfylld överraskning. Jag gissar att Viking Line vill vända sig till en yngre publik. Och även här får man ytterligare en show, kryssningsdag 2. Det fartyg som skiljer sig mest från de andra, det är faktiskt nästa. Den 3:e julbordskryssningen avgick med Siljas serenad till Helsingfors. Tallink Silja Line spelar i en egen liga och skiljer sig från de andra på flera punkter. Fartyget firar 35 år i år och är en riktig klassiker på Helsingforslinjen. Den här kryssningen passar dig som också vill uppleva en destination, gillar en mer internationell touch och inte måste ha en lika traditionell julbordsbuffé. Direkt när man kliver ombord känner man bara wow! Den drygt 140 meter långa promenaden glittrar förstås extra mycket så här till jul och är pyntad med ljusslingor, granar och andra juldekorationer. Vissa tider har man även underhållning här, och några jag kände igen från tidigare år, ja, det var de duktiga Mainstream Girls från Sydafrika som gör ett strålande jobb när de varvar både jul- och popklassiker. En kryssning till Helsingfors tar 40 timmar med 6,5 timmar i land att upptäcka bland annat julmarknaden på Senatstorget, vilket var precis vad jag gjorde. Ni ska strax få se lite från det. Det betyder att man har 2 kvällar att välja på när man ska äta julbord plus 2 tider, den tidiga eller sena sittningen. Grand Buffet, som är fartygets bufférestaurang, ligger på däck 6, ett däck ner från promenaden. Och här ska jag först börja med några ärliga ord om stämningen, för Silja Serenads julbord serveras i en lokal som inte har samma mysiga känsla som de övriga fartygens. När jag åt så tänkte jag till och med, hur skulle det bli om jag blundade och inte lät mig påverkas av miljön? Men pyntat är det, med både pepparkakshus, tomtar, inslagna paket och girlanger. Buffén har över 100 rätter, vilket mängdmässigt är helt i linje med de andra julborden. Den griljerade julskinkan, det är bland det första man möter efter dessertbordet som nästan ropar: ät, men lämna plats för mig, glöm mig inte. Här ser vi också köksmästare Harry Salo i färd med att skiva upp skinkan åt de första gästerna. Men första turen startar som bekant med sillen. Och om jag tidigare år varit kritisk, då blir det faktiskt inte bättre i år. För varm sill gör ingen glad. Även räkorna hade för hög temperatur för att jag skulle vilja äta upp dem. Mycket bättre var då den sotade laxen. Den var jättegod. Liksom grönmusslorna och, helt otippat, den vegetariska sashimin. Den kallrökta laxen, den såg jag faktiskt inte. Inte heller köttbullar eller prinskorv. Men insåg lite senare att det finns på barnbordet. Ett tips är att istället satsa på viltköttbullarna i svampsås, för de är helt suveräna. Riktigt bra var även rostbiffen med portvinsås, den varma laxen, fartygets julkorv och merguezkorv, plus de finska lådorna som de gör själva. För allt görs tydligen inte ombord. Många rätter lejas ut på kök i land, även om det är Siljakockarnas recept. Janssons frestelsen, rödbetssalladen och julpatén får bara ett nja av mig, liksom de flesta desserterna faktiskt. Dessertbordet är fantasifullt och väldigt dekorativt, men flera av dem lovar mer än de håller. Förutom en, årets nyhet, som är en vinnare. Chokladmosstårta med apelsinchoklad, mums filibabba. Här har man också gjort helt rätt med chokladfontänen och ställt fram spett och marshmallows att doppa. Utöver allt detta finns generöst med godis och ett fint julbord för ostar med tillbehör. Ja, det finns mycket att botanisera bland på Silja Serenads julbord, även om det inte alltid är de klassiska julrätterna som är de bästa. Även här finns också särskilda bord för det vegetariska och glutenfria.
När man hittat upp på promenaden igen, ja, då är det lätt att fastna i butiker och barer. Men vill ni se showen, då ska ni knata på hela vägen fram mot showloungen Starlight. Här lyser snö och bjällerklang med sin frånvaro och istället tas vi med i en lika fartfylld som glittrande dansshow som känns internationellt proffsig. Dance the Night Away heter dansgruppen och varvar både en tidig och en sen show så att du får flera olika shower på din kryssning. Det är tango, det är rock, men det är ingen jul, så långt ögat når. Besvikelse eller befrielse, ja det är upp till var och en att tycka. Det var också årlig premiär för Helsingfors äldsta julmarknad när jag var på plats. Thomasmarknaden på Senatstorget. Här är det mysigt att gå runt bland bodarna som säljer allt från hantverk till godsaker. Jag hade även turen att träffa självaste jultomten. Merry Christmas! Ja, Merry Christmas! Värt att nämna är också att precis som du kan nå Helsingfors även med Viking Line kan du göra en kortare kryssning med Tallink-Silja. Och vilken kryssning som är bäst för just dig beror därför på dels hur mycket tid du har, om det är maten eller helhetsupplevelsen som är viktigast, om du vill ha det helsvenskt eller med finsk touch samt vilken slags show som lockar. Som du säkert kan lista ut är det nyaste fartyget Viking Glory som har de fräschaste hytterna och de mest moderna restaurangerna. Också ett väldigt fint spa och en stor taxfree-butik med allt och lite till. Julmaten är alltså traditionell, smakerna jättebra. Showen har förhoppningsvis blivit ännu bättre sedan jag var ombord. Men är det helsvenskt och en mer klassisk stil som lockar, ja då kan Birka Gotland vara för dig. Och ett mindre fartyg kan också vara lättare att hitta på. Taxfree-butiken har lite lägre priser än de som handlar med euro och mat och show lämnar väldigt lite mer att önska. Hopping och restaurangstråket längs Silja Serenads promenad är dock svårslaget för den som vill ha puls. Här bjuds man på folkliv och underhållning i ett. Ombord är stämningen mer internationell, från gästerna till stilen på showerna och julmaten. Vill du veta mer om mina upplevelser på de här julbordskryssningarna, då kan du läsa om dem också på sifan.se. Eller varför inte lämna en fråga i kommentarerna så ska vi göra vårt bästa för att svara. Till sist vill vi på Sifan önska dig en riktigt god jul. Och hoppas ni besöker oss här på kanalen eller någon annan av våra sociala medier snart igen. Så god jul och vi ses i nästa video.